Det började så oskyldigt. Ja, jag låg där på marken i parken. Plötsligt så var det där. Du viskade i mitt öra. Vibrationerna, de var mjuka och starka på samma gång. Jag föll direkt. Ja, trots att jag redan låg ner. Jag vill leva med dig. Ja, det har tagit mig ett tag att inse det. Men jag säger ja nu. Jag vill leva med dig. Jag vill alltid vara nära dig. När jag lämnar dig och flyger upp i moln av mentala föroreningar, då blir jag rädd. Men allting blir som smog omkring mig, jag tappar fotfästet, jag ser inte klart. Men när jag får ligga nära dig känner jag mig hemma. Jag vill att du ska veta att du alltid kan tala med mig. Tala till mig. Även när jag är ute på äventyr. Du har alltid mitt öra. Jag vill gifta mig med dig. Jorden. För du är den perfekta partnern. Du både ger och ser på och rakt igenom mig. Det enda du kräver av mig är min ärlighet. Och att vi leker samman och inte skadar varandra i en kärlek. Och i en lek kan ju många få plats, eller hur? Jag vill vakna med ditt grus i mina ögon. Och äta frukost från din obesprutade trädgård. Men jag vill tvätta dig ren från all skit du drar på dig varje dag. Och jag vill få inspiration också från hur du jobbar på. Dag och natt. Hur du erbjuder härbärgen till och med ett folk som har vänt dig i ryggen. Och jag vill finnas där. När de kommer och kräver dig på din olja. Ditt guld. Då vill jag säga nej. Nej. Jorden. Är med mig nu. Och jag vill ligga oskyddat med dig, jorden. Jag vill ha din sand i mina bikinitrosor. Och jag vill vara säker på att den inte innehåller oljespill. Och jag vill att du ska vara trygg med också att jag inte heller kommer ge dig några virus. Och jag vill få bråka med dig, jorden. För jag vet att det är inte lätt. Det är ju inte lätt när en människa och en jord ska leva samman på riktigt. Det går inte i en handvändning. Ja, jag har vanor som du inte är så förtjust i. Ja, jag vet att jag lever över mina tillgångar. Men du har dina orkaner, dina åskmoln. Herregud, de skrämmer mig ibland. Men jag vill ändå våga stå kvar. För jag vet ju att de bedarrar stormarna. Ingen storm varar för evigt. Och jag hoppas och tror, nej, jag vet att om kärleken mellan oss är stark nog, så kan vi klara av att leva samman och få någon stil, en riktigt fin stil på våra liv ihop. Du och jag, jorden. Jag vill leva med dig. Jag vill gifta mig med dig. Jorden!
Jag är här nu.